känna allihopa mina vänner och släkt också. Men jag är vuxen mannen. Mannen från 2023. Just det. Idag är måndag. Det är 1 maj idag. Just det. Det är välkommen till nytt månad idag. Just det. Det är på det sättet att vill så jättegärna följa in mig på min YouTube-kanal. Nu kan ni göra mycket snäll med mig, min studio. Just det. Mm. Det är sök på mig till min vlogg 2023. Just det. Och skriv mycket kommentera studion med mig. Studion-appen till också. Mm. Och lacka. Och ett till. Tumme upp. Och gilla här nya videon också. Kanal. Så. Mm. Det är bra. Och ja. Alltså jag måste fråga henne i morgon så för att är på tåg så ja det ska jag hjälpa till för henne med hennes skull. Men alltså min egen privat tjej just snacka om det ska jag med hur mår jag det så det ska jag säga till imorgon det kan det funka så det är ingen fara så glöm inte att gå in där på min hemsidan också. Just det. Just det. Prenumerera. Glöm inte att dricka om det här. Just det. Som jag säger. Det är bra. Promise. Och vi ses på tisdag. Jag hade så bra Valborg med er allihopa. Mina släkten och vänner eller så. Ja, det är jättebra. Eller så. Ja. Det kan du göra. Ja. Men alltså jag vill inte vara med vänner så. Jag vill mest bara ihop med min privat tjej sen. Nej men ja. Precis som jag ville. Så. Ja. Och det för hennes skull också. Det vill hon också. Glöm inte att bekräfta vän frågan med mig. Med min privat tjejen. Så. Till mig. Ja, glöm inte det snälla med mig. Så. Jag kan göra det här förlovad eller så. Och förhållande eller det också. Det ska jag göra tillbaka. Så. Det är så att om man måste, om att man älskling till mig på morse så vi. Ja. Just nu blir det här gången i förstan nu. Ja, nu ska du prata med henne för morgon som är konstigt lite så. Ja, det är en kvar. Jag är mycket snäll på den här personen.
Men är jag det nu? Ja, och kul för henne och så snälla också. Det är bra. Glöm inte det. Just det. Primera mycket när vi vill göra. Min kanal. Puss.